tänkte fortsätta med, jag kan säga att de här två låtarna, första hette Bockabäcken 2 och den andra hette Bäckabocken 3. Och vi ska fortsätta med ett litet stycke, några, fyra stycken från Sagan om ringen. Ett musikstycke som vi har gjort. Vi ska alltså plocka ut fyra små, mest instrumentala låtar därifrån. Vi ska börja med en låt som heter Gamla skogen. Thank you.
låt lov igen.